Du, vad är det som är så speciellt med det här fallet? Min pappa var med och utredde det här. Det var ingen som anmälde henne försvunnen eller saknade henne. Nej. Nej. Att du är beredd att gå långt, men mord. Du har en enda uppgift, det är att lösa våra problem. Din eller företagets? Det går ju uppenbarligen runt en sadistisk mördare någonstans och ingen lyfter ett finger. Olivia, vad är det här? Vad har du hamnat i? Vad är du ute efter egentligen? Pengar? Nej, hem. Du ställde aldrig den viktigaste frågan. De nieuwe serie Springvloed. Te zien bij Film 1.